Akta mitt nu. Ingen är i slog. Klampar hus om inte vi. Nej, jag. Kan de komma en boiler, Mats? Hej! Men de har... Nu är de på väg i hus, lät det som. Smoke i mitten. Chilla, Kim. Nej, jag vet inte. Nu pickar bil. Tjena. Stanna kvar så går jag på. HS och Glomer. Stanna, så gå lång du. En lång. Jag är lång. Bra, det är en i hus tror jag. Ja, 50 HP. Så lång och sikta. En boiler. Han är kvar boiler. En i hus här, men jag har annan. Stoppa till. En till hus. Låter så. Sträck på. That's a negative. Smokat. Åh, kanske. Ser inte om jag gick ut. Såg inte om jag gick ut. Bedroom. Nej. Det kommer bli jag. Gena typ. Hey, bakom. Gå till site. Bomben är i huset. Typ. En site. Mot site. Låt mig få det här acet nu. Han är kortad. Ease! Han var du förtjänar där, Mats. Du. Det sista vet inte jag var kommer. Förlåt.